1340 och det är C-nivå det betyder det från betyg C uppåt eller ja, ah, när man bedömer det ska vara C uppåt då. Eh, för en linjär funktion gäller f av A är 1 liksom och f av A plus 2 är 5. Liksom för att börja med den, jag skulle kunna göra lite större till så att ni ser det. Så, eh, bättre. Jag skulle kunna börja att förklara ännu att säga, om ni kommer ihåg, att f av x är lika med y. Så den här hela den här hela f av x är lika med y. Så det hela f av a är lika med y. Eller y är lika med 1. Det säger samma sak, f av a plus två. Det är y är lika med 5. Man ser så. Och sen ser ni, inom parentesen finns x. Så vår x är a och a plus två till andra. Så har vi två punkter egentligen. Den ena punkten, skriver här. Den ena punkten är a och 1. Den andra punkten är det a plus två och 5. Alltså jag kanske kan skriva i parentes där så att ni ser att det är hela x. Och när man är klar med den då vet man att man kan lösa k. Så k värde hela tiden är förändring mellan y. Alltså förändring mellan y är 5 minus 1, jag börjar med 5 den här gången, minus 1 och sen har vi a plus 2 minus a så har vi fyra dividerat. Den här blir noll. 2 Så får vi två. Eh, jag skulle visa i det här fallet, äh, fallet också att man, det spelar ingen roll var börjar man så jag gör det också. Därför att det är c så gör jag det. Så kan man börja med ett istället. Ett minus fem dividerat med a minus jag skriver i parentes därför att det är två termer. Jag är lika med negativ 4 dividerat med a minus a minus 2. Hela den där. Så får jag, den här blir noll. Så ni negativ 4 dividerat med negativ 2 och det är exakt samma där. Jag är lika med 2. Så det är en av de bevis att det spelar ingen roll vilken punkt man börjar. Men tyvärr på and, äh, uppgifterna som de uppmanar inte i nivå A och B, bara här i C. Jag skulle bevisa. Men om du tittar ändå här i C-nivå så se till att du förstår att det spelar ingen roll vilken punkt som är den första så länge du börjar hela tiden i den punkten du har valt att det ska vara din första.